God morgon, kära lyssnare. Jag står här ute på torget och framför mig så har jag Gösta som säljer grönsaker. Vilket fint stånd du har. Ja, tack. Hur länge har du haft stånd här ute på torget? Ja, det är 15 år nu. Det är ett ganska stort stånd du har. Ja, jag har ett rejält stånd. Jag antar att du får mycket komplimanger för ditt stånd. Jag tror att mitt stånd är till glädje för många här i kommunen. Hur gör du för att hålla ditt stånd rent? Det är klart att det blir smutsigt, men jag har en trasa som jag torkar av mitt stånd med och ibland så spolar jag av det med en slang. Vad har du här under ståndet? Ja, det där är min pung som du fingrar på nu och den får du vara försiktig med.